Hej sen. Idag tänkte jag binda en senior laserdubbräka. Jag har detta här som huvudingrediens på i princip hela räkan. Och har fäst bindtråden här, monofil bindtråd 010. Ut en tuss. Binder in den. Lite munddelar. Sådär snyggt. Den kan vi låta vara där på en vik och bli över här sen. Nu kommer jag ta en svinborst. Som lite klor tänkte jag, för att piffa till flugan lite. Så jag tar bort ett strå för mycket. Fräcker mig kluven där framme i spetsarna. Binder in dem här på ovansidan. Försöker dela dem som kommer på varsin sida här. Sådär. Klipper bort den. Lägger över den andra delen. Så där ja. In, tar lite UV-lim. Lägger ut UV-lim här bak. Så att inte den hakar upp sig runt krokböjen när man kastar. Så. Sen tar jag en flashnymf. Dubbing. Vi har den lite mörkare än själva flugan, för den vill jag ha att den ska efterlikna räkans huvud gärna. Så blir det som en mörk fläck inne i flugan när flugan blir blöt. Denna, just idag så kör jag den oförtyngd, den kan man även förtynga. Det som är fördelen med att ha den oförtyngd, det är ju att den sjunker långsammare så du kan fiska på grundare vatten. Så där. Då brinner det lilla också. Då har jag räkögon, Easy Shrimp Eyes. I detta fall så använder jag bruna. Och det spelar inte så stor roll om man vill ha bruna eller svarta. Det är bara upp till en själv.
bli överflödiga. Gör en dubbing loop. Gå fram med bindtråden. Tar vi senior laser lab igen. Tänk på när du lägger in dubbingen att inte lägga in för tjockt. Jag vet inte om ni ser, men här har ni en lagom tuss. När jag lägger in. Så lägger jag in det på det hållet i öglan. Och inte så, för då spinner man bara in alltihop och då blir det pannkaka bara. Jag vet inte. Ha ut fibrerna så mycket som möjligt. Spinner runt. Sådär. Tar dubbingnål. Jobbar ut materialet. Jag har sagt innan, det är som ett hackel. Detta här så hackes där, men vill man ju ha så tunn som möjligt. Just i detta fallet för att jag inte får tyngden och så vidare. Och är också om man jämför med STF som är ett fantastiskt material att jobba med just i havsöringsflugor. Så har senior laser dubben en annan densitet. Så att den sjunker inte lika fort som en STF-materialet. Men STF är väl lite mer transparent. Just den som jag använder här i färgen tan och blir riktigt, riktigt trevlig när den blir blöt också. Så där lindar vi fram. Så fram till krokögat fäster vi. Klipper av det överflödiga. Och kastar papperskorgen. Snyggt och prydligt huvud om man kan. Whip finish. Så, nu är alla bindmoment färdiga. Ta fram dubbingnålen igen. Gör in. Mörbultar flugan lite, köttar till den ordentligt. Så vi får upp fibrerna här. Så. Dra bak fibrerna. Gör en liten lyftning på den. Inget märkvärdigt än så här. Här har ni en trevlig, fullt funktionsduglig havsöringsfluga.